Ni vet hur det är. Ibland köper man saker fast att man har lovat sig själv att inte köpa saker. Till exempel Snickers eller en till robotdammsugare. Eller som den här killen Pontus i Göteborg som köpte en hummer för 34 000 kronor kilot på auktion. Det kan ju kännas lite jobbigt. Egentligen så tycker jag det är för alldeles för mycket pengar. Det är bara göteborgare som kan vara liksom besviken och glad samtidigt. Hur fan gick det köpet ens till? Första lådan är ett kilo. Vad kostar de idag? Det kostar 20 000, 10 000, 5 000, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 34, 34 000. Första, andra, Pontus. Första, andra, Pontus. 1, 2, Pontus. 4, 5, 6, Ingela. 8. Är det bingolotto? Vem köpte jag med? Grattis, du har köpt en hummer för 34 000 kronor. Var det någon som hängde med i den prissättningen? Man hade gärna velat att kameran snurrade runt lite i rummet så att man fick se det här tomma rummet förutom en ensam Pontus som står och är glad och besviken samtidigt. Ja, det var jävla vad de här priserna rusar iväg. Hur gick det till? Okej, det kan hända att man köper en hummer fast att man egentligen inte vill. Mindre vanligt är det väl ändå, måste jag säga, att man ingår miljonavtal mot sin egen vilja. Kolla på den här artikeln från i förrgår. Socialstyrelsen försökte länge undvika att teckna avtal med miljardbolaget Essity. Försökte undvika att teckna avtal, men gjorde det ändå. Va? Vi försökte låta bli att teckna avtal. Men det gick inte. Hur går det ens till? Blir de uppringda av Sveriges mest skickliga telefonförsäljare? Tjena! Är det, vet du, Socialstyrelsen jag pratar med? Jag heter Joakim Andersson. Jag undrar bara lite grann vilket miljardbolag du har avtal med idag. Eller är Socialstyrelsen sjukligt beroende av att skriva avtal? Måste man se till att det aldrig ligger blanketter och avtal framme? Tragiskt i sådana fall. Jag lider verkligen med de närstående myndigheterna. Medberoende. Dagen som det här motvilliga avtalet ingicks, då var det i alla fall bara positiva tongångar. Jävlar vad glad Ibrahim Baylan var. Jag är väldigt glad idag att vi är där, att Essity har kunnat ställa om sin produktion och idag kan meddela att de kommer kunna leverera 2 miljoner ansiktsmasker till den svenska vården som håller just den kvalitet som gör att Socialstyrelsen kommer kunna köpa upp. Socialstyrelsen ingick ett avtal och köpte 2 miljoner ansiktsmasker som inte alls var av den modell som Socialstyrelsen behövde. Därav tveksamheten inför köpet. Ja, vi hade väl helst kanske velat köpa en bil med sån här motor, men man måste ju anpassa sig efter vad som finns på marknaden, så att ja, vi kommer att ha bilsemester hemma i år, japp. Munskydden var inte ens färdigtestade vid tillfället för den här presskonferensen. De kunde bara användas, visade sig, tillsammans med visir. Extra synd då med sådana munskydd nu, när det nu börjar bli så här. Vi kan se att runt om i Europa så har smittspridningen tagit fart och regeringar vidtar nya restriktioner. I Sverige är läget jämförelsevis mer stabilt. Men vi ser också tecken på att antal smittade ökar, och framförallt då i vissa områden i vårt land. Antal smittade ökar. Statsministern vägrar lätta på några restriktioner, till exempel för publik, fast att Jonas Gardell är arg igen. Det enda som kommer att genomföras, det är det här med att häva besöksförbudet på äldreboenden. Så det är för farligt för unga människor att gå på fotboll, men gamlingarna, de ska få sig en sån match som de sen ska glömma. Det verkar som att vi är på väg rakt in i den andra vågen av pandemin. Är det bara jag? Eller kommer de här vågorna i lite konstig ordning? För den tredje vågen kom ju redan 2003, och då var inte det en sjukdom ens, utan en habil action-thriller med Jakob Eklund. Den fjärde vågen var ju någon sorts feminism. Den kom 2010. Och den sjunde vågen är en låt av Marie Fredriksson som kom redan 1985. Och det hade ju varit bättre om det var den som kom i höst istället för en jävla pandemi. För en låt tar 3 minuter och sen är det över så kan man leva fritt igen. I den här andra vågen kommer Socialstyrelsens ansiktsmasker att vara helt värdelösa om inte du använder dem som en andra våg typ på ditt ansikte. Det vill säga att du har ett fungerande munskydd under och så kan du ha det här som Socialstyrelsen har köpt in över det. Det gör ingen skada förutom att det kan bli svårare att andas, att det faktiskt känns som att du har corona i alla fall. Men nog om det.